Okej, som ni såg i titeln till den här videon så kommer jag idag göra en chokladtårta som har relativt lite kalorier i sig. Och det här är ingredienserna som vi ska använda oss av. Det är 6 stycken. Det är ägg. Det är vaniljextrakt. Det är sötströ. Smör, kakao och 70% choklad. Sådär, då har jag lagt fram allting. Så vi har 200 gram choklad, 70%. Vi har 4 ägg. Vi har 200 gram smör. Vi har 1 deciliter sötströ utan kalorier. Vi har 1 matsked kakao. Och vi har 1 tesked vaniljextrakt. Så i den här kastrullen som håller på att värmas upp nu så ska chokladen och smöret i. I den här punken så ska jag vispa äggen lite pösiga. Sen ska jag tillsätta de här pulverna. Ugnen är satt på 200 grader. Så, då tar vi smöret. Häller ner det här i. Du får smälta lite grann först. Sen så häller vi ner äggen här i. Så här ser pesto ut. Då häller vi ner sötströ. Häller vi ner kakao. Och till sist vaniljextraktet. Det går även bra att använda vanligt vaniljpulver eller vaniljsocker eller vad heter det. Ska vi se hur det går för smöret här då, om det börjar smälta lite. Höj här den. Då börjar jag lägga ner lite choklad här. Ska det smälta lite. Sådär då har smöret och chokladen smält. Vi ska hälla ner det här i den andra blandningen. Sådär, och så ska vi blanda om. Oj, nu blev det tjockt. Sådär, då var den blandad. Smeten var ganska tjock till slut. Så nu ska vi hälla ner det i en form. Egentligen ska man ha en form med löstagbara kanter, men ja, jag har inte det, så då får man ta det man har, helt enkelt. Sådär då. Ska vi jämna ut det lite kanske? Eller kanske var dumt. Ja. Sådär ser den ut. Och nu ska den in i ugnen i 6-7 minuter i 200 grader. Sådär då ska vi låta den svalna, för den här tårtan ska ätas kall. Sådär då var chokladtårtan klar. Den har stått i kylen en timme ungefär, så den är sval. Hela den här tårtan är 3000 kalorier. Jag har gjort 8 bitar, vilket gör att varje bit är 375 kalorier per bit. Om man jämför det med lite andra grejer så är en cheeseburgare 305 kalorier. 100 gram Marabou choklad är ungefär 570 kalorier. Så det här är en tårta med lågt kaloriinnehåll helt enkelt. Allting är ju relativt, men om du jämför med andra chokladtårta så kommer de vara tredubbelt så mycket kalorier i. Men jag ska lägga upp en bit på ett fat så ska jag äta den här. Så där, då har jag tagit en bit. 375 kalorier. Nu ska jag stoppa in resten i kylen och ta av några bitar imorgon. Men tack så mycket för att ni kollade. Hoppas att den smakar gott om ni gör den här själv. Hej då!